Fan vad stan är ett stativ du har. Gungar inte ett skit just nu. Så precis på gränsen mellan den där gråa och den gröna. Ja precis. Oj, nu springer. Ja, det är för långt. Har ni haft något annat här? Ja, vad fan? Det är som de drog. Vad fan? Var det någon som flög på hög höjd förut? Nej, jag vet inte. De drog bort det. Var det 5 stycken eller? Om man bara får huvudet på den va? Mm. Så är det ju fint på. Oj, nu står han fint. Ja, det gör han faktiskt. Det var en där. Vad fan gjorde det här på kyrkan? Vad träffar den där? Det var ju någon där borta som sa det. Alltså, nu är det sista chansen. Vad jättejättejävligt, mycket dåligt. Ja, vad fan, när var det sist? 2000 eller sådär? 99? Ja, det var ett bra tag. Nu vänder han upp Asse typ va? Ja, nu kan man basen. Nu springer han, vänster. Öppna. Han attackerar den andra raskan. Ja, han brukar göra det faktiskt. Nu är han ju helt öppet. Har du film på din, Thomas? Filmar du? Ja, HD på min. Jag svär.